Ja, jag kommer bara ha en mössa på mig i typ 5 månader nu. Nu vet jag april. Kan det vara snö ena dagen eller det kan vara sol ena dagen. Idag är en sån dag som man kan säga. Skitsamma, nu ska jag till stan och jag måste klippa mig. Så kolla på håret. Down literally to the bottom. Where are all my best friends? I cannot ignore them. Never gonna text them. I am too important. Look at what my dad bought. Yeah, it was imported. He took a second loan cause our family can't afford it. Nice guy. Alright, nu blir det dags. Jag ska snagga mig. Det är helt sjukt. Vi ser det. Alltså fan. Okej, okay, jag klipper nu. Jag skulle säga att jag har rakat mig nu. Jag kommer bara ha en mössa på mig i typ 5 månader nu. Alltså jag skojar inte, jag kan inte gå runt så här. Alltså, jag gjorde det för Dulle. Dulle sa att det är så skönt, det är nice, det är skitkallt. Fan. Prank! Men fan vad kort det blev. Nej, jag snackar mig inte, jag skulle faktiskt aldrig våga snacka mig. Jag är fan en p***sig, alltså jag är en riktig p***sig. Får se. Dock, jag skulle typ vilja göra det, men jag vågar inte. Jag är så jävla feg. Innan. Vadå för något? Ja men pranka... Jag prankade på Instagram för typ såhär 3 år sedan att jag snaggade med dig. Like om du kommer ihåg det, det var fan tidigare alltså. Jag har alltid när jag ser på mina vloggar och jag har alltid när jag drar till BAP. Skitsamma, vet du för BAP Burgers som Pastrami just nu vi ska vinna nu. Grejen är såhär, jag kommer lansera min egna burgare igen vilket är sjukt nice. Så vi ska in och testa 5 olika burgare och den burgaren som är bäst, smakar godast och som vi vill köra på. Den burgaren kommer vi köra på och den lanseras nu på lördag den 13 april. Vilket kommer vara sjukt nice, den är live i typ 7 eller 10 dagar, 10 dagar tror jag. Så nu ska vi in, dra in på BAP här och testa vilken burgare det blir, stäng med. Jag är fett ledsen för att jag prankar, men det är fan, jag prankar inte er ofta. Men idag fick det fan bli det så. Alla som klickade in på videon som gjorde det bara för att jag snaggade mig. Eller snaggade mig, förlåt, please leave a subscribe. Daniel är sjuk och inte smittad så han går runt sådär. Alltså jag är jävligt schysst. Vi sitter och planerar lite burgare här. Mackan, blir det bra eller? Det blir skitbra det här. Vi har 3 olika kombinationer, jag kommer inte säga vad det är. Men det kommer bli jävligt nice, vi ska göra 3 olika nu. Testa den som är bäst och den droppar vi på lördag. Var här, jag kommer vara här. All right, nu ska vi testa börja. Vi har 3 olika här då, och de har lite olika grejer på sig helt enkelt. Så jag tänker inte säga eller göra någonting så här. Så nu är det lite blurrat när vi kör här. Daniel, jag tar den stora biten här. De har ju då olika grejer på sig, men ungefär samma. Ta en tugga på den här. Och det här var... Okej. Okay. Bip, bip, bip. Ja. Förutom att jag spillde så var den riktigt god. Fan att jag spillde. Den var riktigt bra. Nu tar vi den här då. Det här är... Den här ska bli väldigt intressant faktiskt. Måste faktiskt säga att jag tyckte den första... Säg inte vilken. Nej. För jag ska testa. Ja, men nu fattar du att jag tyckte den första var lite bättre. Den första, jag tyckte den första var lite bättre, okej? Okay? Nu är vad är det här? Okej, okay. Den ska också bli intressant, för jag var lite skeptisk till det här från början. Måste vara rätt tugga här. Oj, det här var bra. Det här var riktigt bra. Okej, okay, intressant. All right. Jag vet vad jag tyckte var bäst. Nu ska Daniel testa. Det stod mellan 2 för mig. En var direkt så här nej. Sen var det 2 som var jävligt lika, alltså extremt nice. Ja, men jag och Daniel, vi delar nog samma åsikt tror jag, eller vad säger du? Det gör vi. Så nu beställer vi in då en meny med den början vi tyckte var bäst, med pommes och allting. Och så ska vi kolla om den levererar lika bra, eller kanske bättre än förra vet från början. Nu har början anlänt. Hela menyn. Nu jävlar ska vi se om det går, om det går igenom kaggen. Alltså... Vad gör han? Schysst Daniel som bara stannar kvar på perrongen och inte hoppar på tuben. Så Daniel gick inte på tunnelbanan och han skrev nu bara men alltså bänken var tjockt skön alltså, jag vill bara sitta kvar och vila lite. Man bara, han trodde nästa tub skulle komma direkt efter men den kommer om 4 minuter liksom. Schysst. Sitter man här i Tesedalen och är den som väntar på han. Tack Daniel, då vet jag vart jag har dig. Här kommer Daniel i tunnelbanan. Åh, där framme igen, jävlar ska han få stryket. Du är alltid fett seg. Ställ dig minst 2 meter från mig, du kommer smitta mig. Du fick rabies av alla kaniner eller katter eller vad fan det var på super. Du menar Julle? Julle, exakt Julle. Det som händer nu är att kameran jag filmar med nu har jag haft ett tag. För ungefär ett år sedan ganska exakt köpte ett nytt objektiv till den här. Fisheye, som ni ser nu, bam bam bam. Men det har faktiskt blivit dags att uppgradera kameran. Till alltså en helt ny kamera, huset och allting. Nu ska vi in på Scandinavian Foto och köpa ett nytt objektiv helt enkelt. Nej, vad menar jag? Cam. För de som inte vet vad ett hus är Samuel. Så är det kamera. Kameran. Kameran. Alltså själva kameran, inte linsen, inte objektiv, utan bara själva kameran. Men jag kommer köpa nytt objektiv också till den, så... Det är som inte vet vad ett objektiv är. Let's get this shit, man. Men varför gör du sådär? Förutom den här. Förutom den. Alla, förutom den. Jag ska inte köpa den. Nej, jag vet. Så du kan ju bara... Förutom den. Nej, det är bror, det här, den du ska köpa, det är under den här. Alla kasta. Den här, det enda du kan spara. Men annars har vi så här. Här har vi den. Så den här ska jag köpa alltså. Eller alltså om du vill, du måste inte. Jag ska köpa en Sony A7 III. Är det? Mm.
En sån A73 med ett litet wide objektiv. Just nu filmar jag min Lumix GH4 med 7-14mm objektiv. För er som vet, ni vet, ni som inte vet, ni vet inte, skitsamma. Nu byter vi till den nya kameran, så gör jag såhär. All right, allihopa, nu är vi inne på nya kameran och jag vet inte, märker man någon skillnad? Man borde göra det. Okej, man kanske inte märker just nu, eller fast jag tror man gör det ändå. Vi har inte fixat med alla inställningar och allting än. Vi har suttit där och hållit på som fan och purat fram och tillbaka. Och ändå just nu håller den på att laddas också, så den är väldigt låg batteri. Sony kommer just nu. Den här kameran är extremt mycket bättre på alla sätt och vis, speciellt ISO:n. Så nu kommer det bli mycket bättre i mörker i alla fall när vi filmar, så det ser jag väldigt mycket fram emot. Så det här kommer bli fett nice. Och vi ska pilla lite mer på kameran och vi ska ladda lite mer. Jag tror jag kommer behöva gå över till min gamla igen nu på vägen hem om man filmar någonting då. För den här kameran har liksom en plupp i batteri och den tar slut typ så här snabbt. För den var inte laddad alls. Skitsamma, fett nöjd med köpet. Ja, en like på det. Åh jävlar, är jag första mannen som du syns? Är första som syns den här. Det är bra. Eller andra. Kan du inte göra så här typ bara, nu ska jag testa hur kameran ser ut, så gjorde du så kommer Anis. Tjena! Utomhus och så här så kommer det ut utomhus, jag tror det, jag vet inte hur det ser ut, man kan inte så här vrida på skärmen. Det är inte så nice. Det är inte så nice. Det är så här mulet. Det är mulet, okej. Okay. Ja, jag vet inte, väntar tills solen kommer fram, då blir det, ja, det är jävligt mulet och tråkigt väder, grått väder, inte nice allt. Men vi sprang på Anis, alltså jag vet inte vad det är, jag sprang på Anis överallt i Stockholm på så här random ställen. Alltså hela tiden, det är så här en gång varannan vecka, hela tiden så här. Jag ser nu hela Balenciaga-jackan, bara glider in där, va? Tjena! All right, då var jag hemma och nu är jag i mitt rum. Jag vet inte fan, alltså det känns så ovant att ha den här kameran. Alltså vet ni hur stor den är? Alltså det är helt sjukt. Jag ska visa er, kolla här. Nu ser ni. Nu. Nej men den här kameran är sjukt fet, alltså bra då menar jag. Den är riktigt nice, jag är fett nöjd. Den är så mycket bättre på, som jag säger innan, ISO och allt möjligt. Jag är bara nöjd, alltså man vill bara ta den här bicephanten och bara curla. Man bara ser sin bicka bara växa och bara shit. Jag går på gym. All right, så min brorsa spelar extremt hög musik. Alltså hela tiden, alltså hela tiden. Han sitter med sitt jävla mixerbord och DJ och bara wow. Alltså som fan, jag blir så jävla irriterad. Ska vi köra lite vev mot han? Jag känner fan för det. Okej, så igår köpte jag typ ett helt nytt så här ljudsystem. Eller så här en bas typ, en högtalare till min tv. Det är den här då, bam, bam, bam. Jävligt nice, en baslåda här nere också. Så jag funderar på att dra igång, alltså högsta jävla musiken ever. Alltså det är jävligt bra bas. Och så vevar jag mot han. Alltså han spelar hög musik som fan. Jag sitter här, min dator och bara latchar, bam, bam, bam. Och hör här igenom, bara boom, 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 boom. Nu är det vev. Det är vev, det är vev. Det är vev. Tjärar, nu jävlar ska du få. Basen är inte igång. Så är Tjärar, f*** you. Det är inte full bas. Det är verkligen inte full bas. Vad fan är det här? Vänta lite, nu blir jag förbannad. Jag tror Tjärar vann kriget idag. Jag får inte igång min bas, jag vet inte vad det är. Basen har ju då, det går ju så här såna sladdar in här. Själva basen. Den vill inte fungera. Jag vet inte vad det är, ibland funkar det så här en. Det är en svart sladd och en röd sladd. Ibland funkar en sladd, man känner så här att den basen kommer igång. Halva basen kommer igång när man har en sladd. Och sen det är någon av de sladdarna som inte fungerar. Det är någon som glappar som fan. Alltså jag har haft den här grejen i en dag. Jag vet inte fan vad som hänt. Jag säger bara, ja, jag går in och säger det sen. Du vann kriget idag faktiskt, men jag kommer tillbaks någon annan dag. Med musiken? Så jag ville få igång min bas så jag kunde dunka skithög musik och vinna över dig. För du sitter och dunkar hela tiden, med väggarna och grejer. Du vann idag, men jag säger så här, när jag får igång min bas, den funkar inte till dig. Men det är väl fel med någon jävla knapp eller någonting? Ja men det är så här två sladdar, de funkar inte. Fan! Bah, all right, nu sitter jag här och bara degar i stolen. Jag vet inte, det blir ganska latchig, ganska kort vlogg. Jag vill mest bara liksom berätta för att jag finns kvar här. Jag köpte en ny kamera också, vilket jävligt nice. Jag kände det är ändå värt att visa det. Och sen vill jag bara informera om att den 13 april släpper jag en ny början på Burgers and Pastrami. Fast man kan säga bap, B-A-P. Stället jag äter på hamburgare hela tiden. Stället ni ska dra och käka hamburgare på om ni är i Stockholm eller... Ja, om ni är i Stockholm över helgen eller några dagar eller en weekend. Vad fan det kan vara, ni kanske bor i Stockholm, ingen aning. Och ni är sugna på en hamburgare, dra till bap och testa min nya burgare. Den kommer ut 13 april och den är live i 10 dagar. Vad blir det? Till 23 april helt enkelt. Från 13 till 23 april. Och vad händer 20 april? Då ska jag börja dieta, då blir det def. Vilket är lite kul, vad tog min tandpeta iväg? Jag kastade iväg den. Jag tänkte faktiskt svara på två frågor jag får på Insta DM. Alltså, de här ligger på topp 10 mest frågade frågorna jag får typ daily. Alltså, jag får fan frågor daily lätt. Det är vissa frågor som är samma daily från olika personer. En av de frågorna är, när ska du börja dieta? Så just nu, för jag som inte förstår eller vet vad dieta eller någonting är. Det är att, jag vill inte visa här den här kaggen, så just nu blurrar jag. Men den här kaggen, den här magen alltså, kaggen säger jag. Den har blivit lite stor på sistone. Jag har ätit extremt mycket mat. Jag försöker bulka upp och komma tillbaka till gymmet. Det går fan rätt okej nu. Det går rätt bra. Jag har liksom kommit in i ett mindset liksom och verkligen
liksom kommit tillbaks till själva gymvärlden i mitt huvud. Det är svårt att förklara. Men när jag började träna så var det ganska latchigt såhär 6-7 första månaderna. Sen blev jag hur seriös som helst i 2,5 år ungefär. Nästan 3 år. Nej men 2,5 år ska jag väl säga. Alltså jag körde 6, ibland 7 dagar i veckan träning. Och det var liksom verkligen, det var det enda jag tänkte på här i mitt huvud var träning, mat och sömn. Inget annat. Alltså det var liksom, jag byggde muskler och volym mer och bättre än någonsin jag har gjort alltså. Och jag börjar få tillbaka det, tänker jag i mitt huvud. Jag börjar gå till lägga mig mycket tidigare. Jag sover nästan minst 8 timmar om dagen. Det kanske för många kanske tänker såhär, fan Samuel, det gör jag varje dag. Men för mig är det inte så. För mig är det verkligen, alltså får jag 8 timmar sömn, då blir jag wow, då är det bra för mig. Så ibland får jag får minst 8 timmar sömn nästan varje dag. Jag tränar 5-6 dagar i veckan just nu. Jag äter runt 4500 kalorier om dagen. Så gymmet går fett bra nu. Jag försöker komma tillbaka. Som sagt, jag har varit borta hela hösten från gymmet. Nästan hela sommaren också. Så tänker nästan hela sommaren och hösten är borta. I somras så var jag lite småsjuk hela tiden. Så jag tror det blir så här 4-5 pass under hela sommarlovet. Och sen i höstas så hade jag köttelfeber grejer. Jag var borta 3 månader från gymmet. Och sen tror jag det bara var typ ett pass någon gång ibland så vart jag sjuk igen. Men nu har jag fan inte varit sjuk på, ja men jag tror det är typ 2-3 månader. Vilket är väldigt bra för mig. Jag försöker verkligen ta tillbaka gymmet. Försöka bygga upp en volym och en styrka som jag hade innan. Och sen börja dieta nu till sommaren. För jag vill inte börja dieta nu när jag redan har tappat skit mycket från gymmet. Från i somras och under hösten då jag inte tränar. Jag tror ni förstår. Om ni inte förstår, spola tillbaka och kolla igen så tror jag ni förstår, okej? Okay? Så vad är då dieta? Det är när man deffar, om man säger så. Deffar och dieta, det är väl samma grej, antar jag, det tror jag. Man äter mindre kalorier, jag kör mer cardio, alltså kondition. Och jag ska försöka få mitt kroppsfett att bli lägre. Eller jag ska få mitt kroppsfett att bli lägre. Vi säger, bara hitta på nu att jag har 20% i bodyfat som heter kroppsfett. Och jag vill få ner det till 11% säger vi, jag vet inte vad det nu kan vara. 12%, ingen aning, jag bara hittar på nu. Och det är det, och jag kommer köra en serie på det har jag tänkt på. Jag kommer köra i 5-6 veckor. Så jag kommer släppa ett avsnitt varje helg. Typ såhär lördag eller vad det blir, eller söndag. Så det kommer bli typ 5 avsnitt. Så hoppas ni är fett taggade på det, jag kommer börja den 20 april. Jag hinner käka min burgare några gånger, det är fan nice ändå. Det är en fråga jag fått. När min diet drar igång 20 april. Håll utkik på Snapchat, Instagram och allting. Ni kan bara följa mig. Jag länkar allt down below. Sen en annan fråga som jag får hela tiden. Det är så här, det är så här, Samuel, hur tvättar din morsa dina skor? Det är så här, det är sjukt. Jag har bara lagt upp några så här Snapchat stories om det. För min morsa är så jävla duktig på att tvätta kläder och laga kläder och tvätta dojer. Alltså hon är så jävla duktig på det. Jag har faktiskt jag lovade faktiskt att jag skulle lägga upp en så här Insta story med massa så här stories steg för steg hur jag tvättade dojerna. Och jag fotade faktiskt alla stegen. Men jag vet inte vad det var. Sen drog jag utomlands. Det var typ så här i höstas. Och sen så säger jag glömde bort typ när jag såg bilden, jag bara hur ska jag förklara det här, hur man gör, alltså det var för mycket att förklara, jag vet inte. Och sen sa morsan att något ämne klorin och det där, det får du säga åt folk att de ska vara lite försiktiga med, för det är så farligt om, och man ska inte ta det om inte skorna är helt vita eller om de har färg på. Ja, det var massa grejer, så jag glömde bort vad jag skulle skriva det, så jag bara fan vi tar det när jag kommer hem. Och sen blev det inte av. Men skulle ni vilja ha en video på YouTube eller Insta story eller Snap story där jag visar steg för steg hur min morsa tvättar mina skor, för alltså min morsa tvättar dojorna extremt bra. Alltså det är ingen så här latch liksom. De blir nya, de blir fan nya. Likea videon och kommentera down below så löser jag det. Och då lovar jag på det, mitt så bara hjärta på att jag ska fixa en sån video, right? Annars står det här, jag klipp mig idag, jag råkar pranka den här videon. Förlåt alltså, det är inte ofta jag håller på att dumma mig så här. Fan förlåt. Hur som helst allihopa, hoppas ni diggar videon på något litet vänster. Jag vet inte, lämna bara en like om ni diggar det på något sätt. Prenumerera på kanalen om du är ny, så hörs vi och syns i nästa video. Nästa video kommer ut kommer att vara fett grym. Ni får inte missa den, så är subknappen röd för dig. Ändra den till grå eller vit eller vad fan det är. Jag vet inte, bocka i den här skiten. Bam, ha det bra. Hej då.